Skriften uppmanar oss att be ständigt. Och den säger också att du och jag som kristna är den heliga andes tempel. Vet du, den heliga ande lever och verkar i dig och mig. Ber med suckar utan ord. Men du får också få be med dina ord, med ditt liv. Och be så att du förvandlar världen. När du och jag blir frälsta så blir vi frälsta till en levande relation med Gud. Och bönen är inget önsketänkande. Det är en kraftfull och kärleksfull relation med Gud inför tronen. Dit upp kliver du när du ber. Idag ska vi tala om fundamenten i bön som kommer förvandla din bön från torr till levande. Välkommen till Strömmar. Ja, välkommen till Strömmar, och den här avsnittet så ska vi tala lite mer om fundamenten i bön. De här viktiga grundstenarna som gör skillnad på ifall ditt och mitt böneliv blir trögt eller om det blir smort och lätt och starkt. Så välkommen hit, Christian, Johan och Jan. Tack, tack så mycket. Och Christian, identitet i Kristus. Varför är det viktigt? Jag tror att det viktigaste med varför just identiteten måste vara plats, det är att om vi inte vet vilka vi är, då börjar vi behandla Gud så som han inte är. Mm. När vi börjar upptäcka vem vi är i Kristus, då börjar vi säga, aha, wow, du älskar mig. Ja. Jag börjar behandla dig som den far du är. Och då börjar vi få den relationen också med att han är min far. Mm. Och det som man märker i Paulus betonar ju, som vi pratar om, att i Efesierbrevet ser vi runt 20 gånger, 22 gånger, ser vi hur han säger i Kristus. Mm. Och det står, i Kristus. Ja, i Kristus. I Kristus har du medborgarskap i himlen. I Kristus är du rättfärdig. I Kristus har du auktoritet. Så jag tror att när vi förstår vilka vi är i Kristus, oj, jag är en älskad son. Han har friköpt mig genom korset, genom blodet. Så har jag full tillfredsställelse i Kristus. Och jag kan komma till honom. Jag är helig. Och jag tycker det är så mäktigt också när man läser Korinthierbrevet. Hur Paulus hälsar till de heliga i Kolossai. Eller i Kolosserbrevet. Men också hälsar till de heliga i Korinthierbrevet. Han titulerar dem som de heliga. Ja. Och jag tror att när vi får grunden i att vi är friköpta på korset, vi är friköpta genom blodet. Wow, då kommer jag till honom med frimodighet redan nu. Ja. Och jag kan bara säga, Gud, jag får hänga med dig. Yes. Mm. Och det är när vi förstår vilka vi är i Kristus. Mm. För att vi måste också förstå det. Paulus talar om att vi ska förnya våra sinnen. För att jag tänker så här, vän av ordning annars skulle jag säga, men är inte alla kristna i Kristus redan? Är inte det done deal? Men då finns det finns ett väldigt spännande just i Efesierbrevet. Då står det ju att Paulus säger så här, vi ber om att uppenbarelsens ande om rätt kunskap om Jesus ska komma. Och det ordet kunskap där står för något som heter epignosis. Och epignosis handlar om inte bara kunskap om att du har en liksom brun skinnjacka eller att du har vit skjorta. Utan det handlar om hur Jesus är, hela hans varelse. Och när vi får en sann kunskap om hur Jesus verkligen är, hur Bibeln säger man är, då kommer vi be i enhet med som han själv är. Ja. Yes. Annars blir det min subjektiva, min egna bild med Jesus är. Och det kan bli galet, för jag har sår, jag har brister. Just. Det är Efesierbrevet 1 och vers 17, va, framåt. Jag, och det här är ju till kristna. Så man tänker, men de är väl i Kristus? Allt är klart, de är väl döpta? Det skulle gå lätt nu. Men så ber han för dem. Jag ber att vår Herre, Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er vishetens uppenbarelsens ande. Så till de kristna. Så att ni får en rätt kunskap om honom. Jag ber att era hjärtan ska upplysas så att ni förstår vilket hopp han har kallat er till och hur rikt på härlighet hans arv är bland de heliga och hur oerhört stor hans makt är i oss som tror. Därför att hans väldiga kraft
är död. Nej, att hans väldiga kraft är verksam. Mm. Det här bes för kristna. Jan, kan kristna vara utan den här kunskapen? Fast man är kristen? Ja, det kan man. Det är därför Paulus skriver som han gör. Vad beror det på? Och hur skiftar vi det här? Det beror ju delvis på att man kan säga när man blir frälst och tar emot Jesus, då börjar det nya livet. Mm. Men det är inte fullkomligt på något vänstersvis överhuvudtaget. Det är egentligen en början, en ganska stor början. Men om man ser på perspektivet så är det en ringa början, för sen ska man lära känna Kristus. Mm. Och man måste också arbeta på sin heligelse, som är ett samarbete mellan den helige ande som använder ordet och med mig själv. För målsättningen på den här sida graven, det är egentligen att vi ska bli lika Kristus. Hans sätt att tänka, hans liv och alltihopa, det är det det går ut på. Det gör man inte på instant coffee-tid, alltså 15 minuter, utan det tar ett helt långt liv. Så det är både en början när man frälst, men det är också det att Paulus talar i Filipperbrevet att arbeta på er frälsning. Kan man undra vilken då? Jo, det är för att man ska bli lika Kristus. Mm. Det är det. Identiteten finns. Det är samma sak. När jag blev född i min naturliga födelse så har jag en identitet. Mina föräldrar och så vidare. Mm. Men innebär att jag inte är färdig. Det tar ju 20-25 år innan jag är färdig, alltså som människa. Och det är på ett liknande sätt i det kristna livet, det eviga livet på det sättet. Så hur tar jag då mina krypsteg och de första stegen? Hur växer jag i detta? Vad ska hända i mitt liv? För att komma dit, säger du Christian? Ja, men det är lite som, jag tror att först och främst måste man se, vad är jag någonstans? Alltså lite som Johan sa, att man... om man är ett barn så är man ett barn, och om man är vuxen så är man vuxen. Jag tror att man behöver vara ärlig med Gud. Här är jag nu. Och inte försöka så här, ta på sig saker. Det, till exempel det här med att i Kristus så handlar det också om att veta ens auktoritet och veta ens mandat. Så viktigt. Och jag tror till exempel många gånger att man kanske ber böner som Gud inte har bett dig att be än. Ge ett exempel på det. Det är ibland faktiskt att jag till exempel börjar be mot onda eller be mot vissa saker som Jesus säger, nej, men det här har inte jag bättre att göra. Och så blir det kamp och det blir frustration. Och det är för att då har jag ju börjat ge utrymme till det mörka, det som inte Gud vill att vi ska fokusera på. Utan Hebreerbrevet 12 säger så här, låt oss ha blicken fäst vid Jesus, trons uppehållsman och fullkomnare. Jag kan inte fokusera på det runt, jag ska fokusera på Jesus. Och han tar hand om resten. Så jag tror att när vi börjar se på andra saker och försöka göra hans jobb, då tror jag vi kan vara ute och cykla. Ja, alltså det är så viktigt. Alltså vi utbreder ju inte Guds rike genom att hålla på och sparka på djävulen. Nej. Utan vi utbreder hans rike och vinner landvinningar genom att ha blicken på honom och föra fram Jesu gärningar. Hans rike, hans närvaro. Så Jesus gick ju inte runt, vi finns ju drevna ut i månen, men han gick inte runt och höll på med massa andra grejer och kallade fram dem och sparkade ner dem, utan han predikade Guds ord. Han predikade om riket och han botade sjuka, väckte upp döda, förvandlade människors liv. Det var han pysslade med. Det som är intressant i sammanhanget, det är att församlingen i Sverige misshandlar de nyfrälsta. Ja. Och det är detta att man ställer för stora krav för det första. Man tror att de är fullmogna om man varit frälst en vecka, vilket är inbillningssjuka rent ut sagt. Utan man måste ju behandla, även om en kvinna är 80 år och blir frälst, så är hon som en sexåring andligt sett. Det här är oerhört viktigt, för att människor har hamnat så fel. Genom att nu ställer man dem på en scen och så vittnar de hur fantastiskt det är, vilket är sant. Och sen säger jag, ja, du kan göra det och det. Och jag har ibland frågat här och säger, men varför är hela frid är på det sättet? Att de nyfrälsta, de kastar du gåvor på. Och på olika sätt med helande och kan till och med uppväcka döda. Jag säger, de andra, de tror inte att det fungerar, så därför blir det ju dem.
Och sen åker de på smällar därför att det finns inget beskydd. Mm. För man tar sig större mandat än man har fått. Mm. Man tar aldrig reda på vad man har fått för mandat av Herren. Va? Och det här är livsfarligt egentligen. Va? Men församlingen brister i omvårdnad om de nyfrälsta på det sättet. Ja. Hur får jag koll på vilket mandat jag har i bön? Det är det man måste ha bönegemenskap med sådana som har gått före och varit med här i åtskilliga år. Och då kan man i det och få uppmuntran och säga, jag har mött nyfrälsta människor och säga, Jan, jag tror inte du har nog inte den heliga ande riktigt. Och då brukar jag säga, ja, så säger sexåringarna. Ja, och sen ett halvår så jag kommer och frågar mig så här, ja, vad är Herren nu då? Han är fortfarande hos dig, han är inte över. Ja, men det fungerar inte som det gjorde i början. Nej, säger jag, men han lever. Halleluja. Nu måste du söka honom, va? Mera. Yes. Och där är vi inne på något som Jan talar om just med att hjälpa varandra framåt. Att vi vill ju komma närmare Jesus. Vi vill ha en egen personlig relation med den levande guden. Men samtidigt kunna, alltså när man ber eller vad man än gör i kristna livet så är det ju en vandring var och en måste gå. Men man kan hjälpa varandra om man själv har gått in i väggen och lärt sig den hårda vägen. Att man kan hjälpa och förmedla det till yngre människor. Att så de slipper att göra för hemska upplevelser själva. Att det kan gå lite smidigare. Och där tänker jag att det kan vara över generationerna med. Att de som har gått längre med Gud kan få finnas med som förebilder för de yngre. Och precis som Jan säger, inte kasta upp dem på scen för tidigt. Inte ställa för höga krav för tidigt. Utan man får växa in i en relation med Gud. Bli fast i sin identitet i Jesus, vem han är. Och, så viktigt. Och sen även då att Jesus får vara centrum. Jag tänker i allting, man får komma tillbaka till det, att det är Jesus som är centralfiguren. Det är honom vi ska tillbe, det är honom vi ska följa. Det är inget system, ingen mekanik, utan det är Jesus. Och när den helige ande får verka som man vill, ja då, vad händer då? Jo, då blir Jesus upphöjd. Då talar vi om Jesus. Yes. Då leds våra blickar till Jesus. Och där får vi gång på gång komma tillbaka till. Och här, som ni säger, det är så rätt att vi behöver ställa inte så höga krav på de nyfrälsta. De måste få vara de barn som de är. Liksom. Ja. Men vi också måste ge dem mat. Alltså, å ena sidan, att vi hjälper dem att inte ta för stora kliv så de trillar och slår sönder sig för tidigt. Men också att vi inte säger att allt ska vara trist som kristna. Så jag måste kunna ge dem mat. Det finns också andra misshandlare av kristna, det är av nyfrälsta. Att man säger, men du är för lycklig att vara kristen. Nu ska du se att det är tråkigt att vara kristen. Kom tillbaka om ett halvår ska du se att helig ande inte alls är så rolig att ha att göra med. För att han är inte alls så verksam. Men det står ju här att Guds väldiga kraft är verksam. Ja, amen. Och då, när jag leder folk rätt, så leder jag dem till i vishet att inte hålla på att ta på för stora saker så att de som trillar, att vara uthålliga, att veta att när det är en ökenperiod så är Gud fortfarande trofast. Och det innebär att i en ökenperiod, när kristna ofta tar om ökenperioder, det har jag ofta hört. Ja, men ibland är det en ökenperiod, och i ditt liv så är det hela livet, hör du. Så är det många kyrkor. Ja. Men och visst, och säger man, det behöver inte alls vara att din helige ande flödar hela tiden. Det kan vara öka en period också. Och visst, det kan vara absolut vad det. Jag har gått igenom de perioderna. Absolut. Och det kristna livet är inte bara upp. Det kan vara att Gud tar igenom olika perioder. Men när Bibeln talar om öka en perioder så står att trädet bär frukt i rätt tid och löven torkar aldrig. Vissnar aldrig. Och det innebär inte att vi ska inte uppmuntra ökenperioder där varenda blad vissnar och frukten tynar bort. Utan är en ökenperiod så bär jag frukt i rätt tid och mina blad vissnar aldrig, för att jag har rötterna mot källan. Som ett torrt år kommer så frukta inte. Jag kommer knappt märka av det. Och när det står där, om du tar året, Jeremia till exempel, vad det nu är, vad kapitel är det? Det står 17 tror jag att det är. Jag bara chansar lite grann här. Men, nej det var det inte. Jo, det var det visst. Halleluja. Se, det gick ju bra. Det gick ju bra. Jeremia 17. Det fruktar inte om hetta kommer. Dess löv är alltid gröna. Det blir inte förskräckt om ett torrt år kommer. Det upphör aldrig att bära frukt. Det som fascinerar mig i den här texten, det är att
ofta jag som kristen, eller vi, alltså, vi kan så här märka i efterhand att det gick ju bra i alla fall. Mm. Men när vi, när vi möter att nu kommer det hetta, eller nu är det hett, då börjar vi frukta. Ja, just det. Men det här är att vi vet på förhand. Mm. Vi kommer tillbaka på identiteten, vem han är i Kristus. Mm. Rötterna har gått djupt mot bäcken, mot floden, genom att man har förtröstan på Guds ord. Mm. På det som är sant, på löftena, på vem jag är i Kristus. Det förändras inte, vem han är i mig, vad han har gjort för mig, vem det är som är lever, vem det är som är kraftfull, vem det är som har makt i den här världen. Halleluja. Mm. Alla de här sakerna liksom, att den som bor i oss är starkare än den som bor i världen. Allt det här, vem är på tronen? Jag är Jesus. Vem kommer tillbaka så småningom? Ja, det är Jesus. Vem har frälst mig? Jesus. Är jag frälst på grund av gärning eller på tro? På tro. Mm. Punkt. Mm. Är jag frälst på hur mycket jag ber? Nej. Vill ha tungotal? Ja, jättebra. Blir du frälst av det? Nej. Mm. Är det en gåva från Gud? Ja. Men alltså, om jag möter ett torrt år eller en torr vecka för den delen, så fruktar jag varken efteråt och tänker att ja, det gick ju bra ändå. Men det är inte ens på förhand, för jag vet att jag kommer alltid bära frukt i rätt tid. Och där känner jag bara, när vi undervisar gammelkristna eller nyfrälsta, liksom, att vi ska ha rätt undervisning om ökenperioden. Mm. Mm. För i ökenperioden kan vi bära frukt. Halleluja. Mm. På grund av Jesu löften. Jo. Och det, relationen med Gud, det kommer tillbaka. Nu är vi inne på andra grejer, men vi ska tala om bön. Jo, jag kan bara... Men det här är fundament egentligen för mitt böneliv. Men det här, men när vi talar om nyfrälsta, men vi kan ju, att vi inte ger dem för mycket ansvar för tidigt, så att de faller av vad vi har varit inne och nämnt nu. Att det kanske har varit ett fel, man slänger över för mycket ansvar för en som är väldigt ny i tron, och sen går man ett steg tillbaka och finns inte där som en mentor, eller finns där för att hjälpa. Och det är väldigt brist, tror jag, i svensk kristenhet att vi har gjort så. Men sen finns det också någonting annat. Både för mycket ansvar och för lite ansvar. Ja, men också det att vi daltar för mycket med människor. Att vi inte ger människor utmaningar. Att vi inte låter dem växa. Mm. Utan tanken är ju det spännande i kristna livet att få växa. När man har relationer med Gud får bli stabila. Men också se att Gud har gett mig gåvor. Mm. Han har gett mig uppgift. Jag får vara med och tjäna. Jag får vara med och växa. Vara en del i Guds rike. Får vara en lem i Guds rike. Och då finnas med och hjälpa människor att hitta sin plats och som gemenskap, som församling få göra detta. Och där tror jag vi har en stor utmaning, för vi kanske har stannat i växten, många av oss, och så tror jag inte Gud har tänkt, utan Nej. Vi ska ju få växa till och få avspegla mer av Jesu härlighet genom våra liv och genom då någonting kroppen som är församlingen. Och där har vi en utmaning i vår tid, att hur ska vi gå vidare? Någonting är fel när kristna inte växer eller bär frukt. Mm. Och jag tänker just att vi ibland är nyfrälsta för mycket ansvar och ibland för lite ansvar. Ja. Alltså, när vi ser frälsa i vår församling, då behöver inte vi hålla på och dalta med dem i 5 år med treenigheten. Liksom. Mm. Och så ska hålla på och vaggas in i det. Jag ska bestämma om jag ska be. Jag får inte tro på bönen. Jag är halvkristen. Och så håller de på. Utan de blir radikalt frälsta på en gång. Mm. Om man säljer det gamla livet. Mm. Köparen som fallen skatt i åkaren, han sålde allting. Mm. Och så köpte han åkaren för att få den skatten. Mm. Och sådana frälsningar vill vi ha. Och när har du sålt allting, då kan vi ge dem mycket mer ansvar. Eller snarare, de kommer växa snabbare, men de behöver växa i rätt takt. Mm. För mycket ansvar kan det bli återigen knepigt. Va? Men och det gäller också de som har frälst länge, men alltså, har de problem med sitt kristna liv, men du kanske behöver sälja saker. Mm. Av den gamla världen. Det behöver dö. För det är Jesus som är mitt enda. Och då lär jag känna fadern. Hörrni, vi har en kort tid kvar, men hur lär jag känna fadern? Och vem är fadern? Jan, du hade en erfarenhet av faderns kärlek när du blev frälst. Man kan säga så här, va, att när jag blev frälst, va, så var det Jesus. Mm. Alltså det var så, nej. Alltså Jesus, han var här, det han sa här, och jag bad till honom och sen så småningom så blev det den helige ande som blev att han visade mig, Jesus visade mig den helige ande, att det här är källan och där jag sitter på tronen i himlen på faderns högra sida, va, Jesus. Mm. Så att det är helige ande du måste ha med att göra, ha visst. Sist visade Jesus mig fadern. Mm. Eftersom jag hade ingen
Jag hade ingen uppfattning om fadern överhuvudtaget. Det var något tomt. Det var, ja, det var någon karl kanske, eftersom jag inte hade mött min far överhuvudtaget. Så att det var en ganska ofullständig bild, va? Och jag tänkte efteråt, vilken barmhärtighet Jesus hade. Han visade sig själv först. Sen visade han den helige ande. Och det hade svårast med att visa han sist. Alltså att fadern älskar mig och att Gud är också en far som har omsorg. Va? Men det gjorde han sist. Och det berodde på den livssituation och den jag var. Va? Du personligen? Ja, precis. Så vem var då fadern? Vad fick du upptäcka hos fadern? Ja, att den allsmäktige och den som bor i ett ljus det ingen kan nå och den som är en förtärande del, han älskar mig. Det är ju ganska, det är osannolikt egentligen. Det är ju absurt, allt burleskt egentligen, va. Men det visar att han som bor i, han som är skapare av himlen, han som är allt och fruktansvärd i sig själv, han älskar mig. Och han älskar mig på vilket sätt då? Jo, han älskar mig genom sonen. Att han har iklätt mig Kristi rättfärdighet och se på mig och se på oss så som fadern ser på mig, som han ser på Jesus. Det är ju helt enormt egentligen på det sättet. Alltså. Och den helige ande gör detta levande. Det kan man kalla för treenighetens liv. Amen. Halleluja. Tack Jesus. Vi har en kort tid kvar, men vi ska kolla in också på nästa avsnitt. Men någonting av fundamenten i bön, det är ju också tillbedjan. Definitivt. Vad är tillbedjan för dig, Christian? Tillbedjan för mig är det som Bibeln pratar om, att vi ska tacka Gud genom alla livets omständigheter. Och tillbedjan handlar om, ligger väldigt nära i tacksägelse, att tillbe honom för den han är. Att jag pratar lite om att mer och mer betona vad Jesus gjort på korset, betona vad han gjort, vad fantastisk han är, och proklamera Jesu namn och säga, amen, tillbe att bara hänge sig, ära honom. Och inte bara i alltså, musik eller lovsång, utan det är tillbe Gud med hela ditt liv. Tillbe Gud, man brukar prata med pengar, tillbe Gud med allt. Och det finns en berömd lovsång som jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Mitt liv. Ja. Och jag tänker det är det som är sant tillbedjan. Att allt jag gör. Jag är på Rönningsåsgården, så står jag och städar toaletter 2 dagar i veckan. Och där lär Gud mig vad sant tillbedjan är. Att bara städa toaletter. Och är lika mycket som när jag är i bönerummet. Det betyder lika mycket för Gud. Som när jag står och spelar gitarr. Och jag tror att när vi börjar inse att tillbedjan handlar om en livsstil. Då är det liksom bönen. Man framför bara tacka Gud för den han är. Bara, oj, jag kan tacka Gud för bönesvar. Jag kan tacka Gud för böner som jag ens inte ens har bett än. Så det betyder så för mig. Jag kan ta ett exempel också. Jag var på Sweden Rock. Och har precis börjat lära mig att spela lovsång. Kunde ta några ackord. Lät inte så bra. Men så satt jag där och helt plötsligt kommer 2 tjejer fram. Och då säger de till mig, får vi sitta här? Vadå då? Vi känner någon sorts närvaro, någon atmosfär här. Så vi måste sitta här. Du behöver inte prata med oss. Sitt gärna och fortsätt spela. Och jag uppskattar hur Gud kom med sin närvaro. Trots att det inte lät så bra. Utan han kom med sin närvaro och de kände av det. Och det tror jag är ett exempel på hur tillbedjan han kan vara. Han älskar vår tacksägelse. Så mäktigt. Så mäktigt. Vi behöver runda av och avsluta här. Verkligen. Men tack. Det har varit några av fundamenten i tro. Man kan tala hur mycket som helst om allt möjligt. Men det är så, de här bitarna om identitet och hur vi vandrar med Gud, växte med honom och tillbeden och de här bitarna, det är så viktigt. Korsets kraft i mitt liv, och att det är det som är det fundamentet. Jag ber utifrån den segern som han har gjort. Amen. Det förvandlar mitt liv. Tack hörni. Och hörni, tack att ni har varit med och sett också på det här programmet. Jag hoppas att du blev uppmuntrad och utrustad, och vill också utmana dig, uppmuntra dig att ta också den här veckan och sök Herren mer, läs i ordet vem han är, läs Jeremia 17 och fundera och reflektera över vad Guds ord kan göra för ditt liv. Gud välsigne dig, få en fantastisk vecka, så ses vi snart
igen. Hej då.